God afton eftermiddag. Där har vi Brånberget i sin prakt. Börjar där, börjar Tjena! Jag vet, det går på kalhygget. Jag vill bara ta upp en grej som jag och de andra runt köksbordet där hemma har funderat på. Tjena Erik! Grattis på födelsedagen i efterskott. God unge du har. Jo, jag tänkte på det här. Att vara offentlig person idag. Vilket ansvar man har. När man delar sina insikter och kanaliseringar och alltihopa. Speciellt inom den andliga eller spirituella världen. Vilket otroligt ansvar vi har. Även jag. På min YouTube-kanal så delar jag mina erfarenheter utifrån mitt sätt att se världen. Kanske det kommer in lite från historielektioner. Nya historielektioner. Om den dåliga historien. För det är någonting jag brinner för. Så att vi har ett otroligt stort ansvar där ute. Att när vi informerar folket om denna tiden vi lever i. Att. Vad ska jag säga. Inte, ja, man blir nästan. Jag ser nästan en avdyrkan hos många. Det är ingen avundsjuka från min sida så sett. Utan. Jag tänker mer på ansvaret vi har. Genom min kanal så vill jag ju förmedla, fast på engelska, min resa, min inre resa. På ett sätt som kan inspirera andra att ta tag i sin inre resa. Eller sitt eget mörker så att säga. För i slutändan så är det du som har det totala ansvaret, inga healers eller kanaliseringar eller någonting. Så att gör vi inte vårt eget skuggarbete, mörkarbete, kalla vad du vill. Så det känns som att det är många där ute som bara lyssnar på vad de här entiteterna säger via de offentliga kanalerna så att säga, va? Och jag tycker det är väldigt viktigt, för vi har ett otroligt ansvar i denna tiden. Ett otroligt ansvar. För folk i allmänhet är väldigt godtrogna. Jag har varit där själv. Otroligt godtrogna. Godtrogen och naiv. Liksom. Och köpt nästan allting med hull och hår som sägs i tidningar, på andliga sidor, bla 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 och så vidare. Vad är eran sanning i det hela? Vad är eran egna åsikt om det hela? Inte vad pleidianerna eller arkturier eller vad det nu är som förmedlar det ni säger, utan vad är eran ståndpunkt i det hela? För vi lever i en tid där agnarna kommer att skilja som vetet. Punkt slut. Och det är som jag såg en intervju med hon Elena, en fransiska. Som åker med triadskeppen upp bakom månen och så vidare. Det gör hon säkert. Jag misstror inte henne. Men hon säger också det att många i den här tiden är falska ljusarbetare som går in för att störa. 90% sanning, 10% lögn, så man vet inte riktigt som är sant, va? Så det är därför det är väldigt viktigt. Var ärliga nu. Det är dags att vara brutalt ärliga. Mot dig själv. Och andra. För det är inget annat än ovillkorlig kärlek det handlar om. Att vara ärlig. Hej Maria, jag vet inte om du tittar. Men
Jag tror det. Och sen hur många använder ordet mörka agendan? Det här är en personlig synvinkel som jag har tänkt på idag efter dagens fredagsträff. Jag är ute på landet. Och där kommer det upp hela tiden. Den mörka sidan. Men vad fan, vi har ju mörk inom oss själva. Då har vi varit med och skapat det här mörkret, eller? Det är vi som har byggt NWO. World Economic Forum. Vi är alla skyldiga i det här. Så ta hand om ditt eget mörker. Så ska du se att du går igenom i ljus. Liksom det är där, jag använder gärna inte ordet mörker mer än att mitt inre mörker. Jag skulle hellre vilja byta ut. Det är ungefär som vi är här av fri vilja, som Ra säger. The law one. Vi är i fri vilja för att uppleva en mänsklig upplevelse i gott och ont. Så det är ett mycket bättre uttryck istället för att säga mörker och ljus. För då blir det polaritet. Inget kan existera utan det andra, va? Det är yin och yang. Plain and simple. I min bok. Hur jag tolkar det. Så. Ta Star Wars-serien till exempel. Det är klassiskt. Den onda sidan och den goda sidan. Okej. Men den onda sidan utger sig för att vara god. Eller hur? Falskt ljus. Så det är hur man tittar på saker och ting och ordens betydelse. Jag säger hellre mitt inre mörker istället för att peka på någon annan. För då ser jag mitt eget mörker i mig själv. Så är man offentlig person så tycker jag man ska säga den onda agendan. För den är ond. För den gör ju ont mot det drabbar. Så ja, det var bara lite tankar om det. Den som har missat början får gärna att... Kom hit! Kom hit! Ja, inte springa in på tomter. Det finns lite krut i Baloo. Nej, men liksom. Att vi byter ut ordet. Så säger den onda agent. Eller ondskan. Det är också ett bra ord. Evil. The evil agenda. Den onda agendan. Istället för att säga den mörka agendan. För vi är ändå en del mörker också, va? 50-50. Så att omfamnar vi vårt eget mörker. Det var som jag såg en film igår. En kille som blev skjuten i axeln med en pilbåge. Och läkaren säger, the only way is through. Exakt. Drar du ut pilen så förblöder du. Så du måste trycka igenom hela nyckelbenet, va? Så att genom smärta växer vi. Genom nålögat. Så ja. Det är vad det är när det inte blev som det skulle. Hoppas ni alla har en fantastisk helg. För det kommer jag ha. Jag ska läsa med Yeshuas berättelse. Av Stig. Ambres kanal. Så att det här ska bli en intressant helg. Så. Från. Min favorit skog önskar jag er en fantastisk helg och mycket glädje och skratt. Ut och jorda er så mycket ni kan, för det är intensiva energier. Ha det gott! Aho!